Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro. Ja, Melvin, nära, men det blir en sur förlust här mot Skellefteå. Hur går dina tankar så här tätt in på matchen? Nej, men jag tycker vi blir en bra andra halva matchen. Andra och tredje perioden är väl det vi får ta med oss och den här sista pushen vi gör ändå. Efter torsdagens match mot Brynäs, avsevärt mycket bättre idag ändå. Även om det blir förlust, skönt att hitta en väg tillbaka kanske rent spelmässigt. Jo, men absolut, det är alltid, alltså, det är skönt för oss att hitta en väg vi känner oss trygga med. Vi vet ju att om vi håller oss till vårt spel så kommer pucken till slut att trilla in och då kommer vi komma in bättre ut. Ditt första SHL-mål, fin styrning, berätta om målet. Ja, men det var väl en liten kant nere i hörnet. Bobby slog upp den till Ludde som la in mot mål och så kom den på min klubba upp i krysset. Så. Ja, men det var jätteskönt. Även om det blir förlust, går det att glädjas åt målet? Jo, absolut. Men klart det hade varit roligare med en vinst. Härligt, Melvin. Vi bygger vidare på det här och stort lycka till framöver. Tack så mycket.